Välkomna! Vad roligt! Varsågod, stig på. Jag är inte under städan. Ni får sköta lite grann med stökigt här. Men... vill ni hänga av er nu? Fläskfilé här, lite festligt sådär. Till helgen och så. Jag brukar ta bort den främsta där, för man vet inte vad som har legat emot. Då brukar jag snitta dem här lite grann. Flambera. Titta, det bränner i plasten här. Får den jag ta bort den där. Det brinner ut här nu. Fläskfilé stekt på det här viset blir saftig, god och dryg. En eller ett par stora filébitar blir trevliga ministekar i det lilla hushållet. Ja, ja, smarrigt. Det är Felix receptbox-skrin. Receptskrin, ja. Det är jättebra det. Har du kötträtter är grön, fiskrätter brun. Ja du Roland, välkommen ska du vara.